Igår kväll så besöktes ju Umeå och Kulturhuset Väven av Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Och efter att en manifestation mot arrangemanget ägde rum i Rådhusparken i Umeå så valde en större grupp personer att gå till Väven för att störa SD-mötet. Och en av dem som var där var ordförande i Revolutionär kommunistisk ungdom Umeå, Fredrik Wilczek. Hallå Fredrik! Hallå, hallå. Berätta, varför valde du att störa SDs möte när ju Sverige trots allt har mötesfrihet? Ja, det var ju framförallt inte att störa mötet utan det var ju att protestera mot mötet som vi var där. Mm. Nu utrymdes ju Väven efter att ett brandlarm trycktes igång. Vad tänker du kring det här med den händelsen? Ja, alltså är det ens bevisat att det var någon aktivist som satte igång det? Nej, man vet väl inte det vad jag vet? Nej, jag vet inte heller. Ja, vad tänker du om att larmet drogs igång i alla fall? Ja, alltså det beror ju på om det drogs igång av ett tekniskt fel eller om det drogs igång över att någon gjorde det. Ja, men... Ja, om någon drog igång det, vad tänker du om det då i så fall? Alltså, så här, som sagt, vi stod ju utanför med Kommunistiska partiet och Revolutionär kommunistisk ungdom och delade flygblad om vilket borgerligt parti Sverigedemokraterna faktiskt är. Men jag förstår väl att folk blir arga och frustrerade eftersom vi i Umeå inte är vana att ha sådana extrema borgerliga partier som Sverigedemokraterna på besök. Ja. Vad är din syn då på hur kvällen utvecklade sig? Ja, det var ju liksom att folk blev ju utschasade ifrån Väven och hamnade utanför. Sen fortsatte ju protesten utanför relativt lugnt. Mm. Ja. Det var ju kritiska röster också bland motståndare till Sverigedemokraterna som menade att när det blir liksom protester... Att försöka stoppa mötet, att det är att göra demokratin en otjänst. Ja. Vad tycker du om det resonemanget? Ja, alltså Sverigedemokraterna är ju inte ensamma om att ha folk som protesterar mot dem när de håller sina grejer. Det upplever ju vi på vänsterkanten också. Så det är klart vi ska ha mötesfrihet i Sverige, men det är ju också en rättighet att protestera mot liksom... Och som jag sa förut så förstår jag att folk blir upprörda och ja, låter känslorna ta över. Men just vi i kommunisterna, vi hade ju en relativt lugn manifestation där vi delade flygblad. Mm. Så ni var inte där för att stoppa mötet? Vi var där för att sprida information om vilket borgerligt parti Sverigedemokraterna är. Mm. Ser du några risker då med att tumma på de demokratiska spelreglerna med mötesfrihet? Alltså, men det tycker jag att Sverigedemokraterna inte skulle få ha det här mötet. Ja. Finns det några risker med det? Ja, eller så här, det ska ju vara yttrandefrihet i Sverige. Men då måste man ju respektera att det kommer mot demonstranter också. Om man har en skev politisk åsikt som de har. Mm. Har du varit med om att ni har fått möten som har blivit ifrågasatta? Ja. Sverigedemokraterna, just deras medlemmar och supportrar är ju mästare på att försöka förstöra våra möten. Vi har ju fått saker kastade på oss. Och i somras senast så var det någon sverigedemokrat som försökte snöra en burk i huvudet på mig när jag höll ett tal på torget. Så att... De är ju mästare på att försöka förstöra vänsterns möten, deras anhängare. Mm. Vad tror du att det här kommer att betyda för Sverigedemokraterna? De här demonstrationerna, manifestationen som var den publicitet som har blivit? Ja, jag tror ju tyvärr att den här typen av... Alltså nu är det ju så att media, de har ju bara uppmärksammat en viss sida av den här demonstrationen. Det var ju flera olika grupper där som gjorde på olika sätt. Vissa stod utanför och vissa var där inne och skrek och vissa var i någon slags mellanting. Men ja, tyvärr så tror jag man spelar Sverigedemokraterna i händerna. Men jag tycker vi kommunister, vi tycker att det är viktigt liksom att uppmärksamma att en röst på SD är ju faktiskt en röst på Moderaterna. De är ju ett av de borgerligaste partierna vi har i Sverige. Liksom. Och jag tror inte kanske att de här metoderna... gynnar någon slags motstånd mot dem, utan jag tror kanske att SD spelar, gråter ut i media och
det är så synd om dem och så vinner de på det. Mm. Fredrik Wilczek, alltså ordförande i Revolutionär kommunistisk ungdom Umeå. Tack för att du var med i P4. Tack så jättemycket.